procentspektrat som det har gjort vid två tillfällen dessutom. Ja, det är en smäll kan man eventuellt någon gång överleva. Två i rad, det är svårt alltså. Speciellt när de inte visar något på länghästarna och bara susar runt från ledningen. Nu ska miljonerna fördelas som det brukar heta. De är på väg upp bakom startbilen. Vilken kittling när det handlar om upplösningen av V86-spelet. Vad vi vet är att det är fem system kvar på V5-spelet. Eftersom värdet på V86 överstiger 200 000 kronor så kan vi av säkerhetsskäl inte avslöja det. Ja, mycket spännande blir det. Ett lopp kvar. Då har vi svaret om det blir någon som prickar in 8-1. Olsson landar med 6 supergrabben och det är inte många som kan svara. 6 supergrabben mot ledning. Invändigt finns också nummer 3, Diane Danvern, men det hjälper inte. Olsson har siktet inställt på täten och kommer till ledning med nummer 6 supergrabben. Först i andra spår, 3 Diane Danvern, rygg på ledaren i ett nice gift CC. Farmer Jack nummer 2 som fjärde placerad som 2 i andra spår. Då är Anders Funk ute efter med 3 Diane Danvern. Han letar efter utrymme för att komma ner som tvåa invändigt, men där täpper Kai Videl till med Nice Gift CC. 1-8,8. Som tvåa i andra spåret, 2 Farmer Jack, där lämnar Ulf Olsson tredje ut över nummer 5, Eva Sanna Ann, som kommer dundrande i spåren och framutvändigt om 6 supergrabben. Olsson nöjer sig inte med det, han testar för ledning och han får övertag. Nu blir ledare 5, Eva Sanna Ann. Vilken manöver från Ulf Olsson som bytte ut tredje under mot ledning. Hittar 7 Dorinda som 3 i andra spår, 4 i andra spår. Nummer 9 Fortune Teller. Ledande 5, Eva Sanna Ann på väg upp till passeringen för 1000 meter. 12-7 första 1000. Robin Jansson lämnar jumboposition med nummer 11, Fonda Boko, som är på gång i tredje spår. Kan brygga får han att jobba i Kilström, ut som etta i andra spår, tvingar ut Fredrik Persson med nummer 2, Farmer Jack, som tvingades lämna andra ytor redan varvet från mål och leda avancemanget i tredje spår. Kan han runda tredje Danvern tidigt på honom? Med 2, Farmer Jack, som har fått några lopp i kroppen efter långvarig skada, är på gång i tredje spår. Ledande 5, Eva Sanna Ann, och så garanterar 2 Farmer Jack. För 2 Farmer Jack. Hur länge kommer 3 Diabre Danvern att orka? 6 supergrabben alltjämt fastlås som 2 invändigt. Och i tredje spår 7 Dorinda. Gruppekö för 10 Dominator DE. Lars Sjöström fast i andra ytter med nummer 9 Fortsätter eller 2 i tredje spår nummer 11 Fonda Boko. Reijo Liljedahl fick icke sin seger i del 1. Kan det komma revansch nu? Han drar undan utgången av slutkurvan. Fritt fram då för nummer 6 supergrabben som väl inte ser så superstark ut i det här skedet. Först in på upploppet kommer 5 Eva Sanna. Olsson har fått ut 6 supergrabben i andra spår. Tar upp jakten på ledande 5 Eva Sanna. Han kommer inte så mycket närmare. Allt igen 5 Eva Sanna. Det blir Liljedahl, det blir Olsson. 5 Eva Sanna. Ja, Ulf Olsson och Reijo Liljedahl avslutade här som favoriter också, så att får se vad vi landar på vad gäller olika utdelningar då, men sex favoriter eller halvfavoriter och 2 storskrällar, och Eva Sanam, han är ju, när han fungerar, kanske för bra för ett sånt här gäng. Ja, han var ju jättebra här och han visar ju då senast att han är i riktigt fin form. Då mötte han ju Perfect Spirit och Hazard Boko som hästar. Och det är ju inte riktigt den kalibern på detta motstånd. Sen var ju Ulf också baken. Han såg att det blev för hård öppning för supergrabben. Så att han skickade framåt och då släppte Daniel Olsson. Och det blev helt perfekt för båda faktiskt. Hade Daniel inget val i det läget? Jo, han har ju ett val. Men jag tror att det hade varit ett sämre val att svara. Just med att det gick 0-8 första 500. Det var lite för svettigt ändå. Vi kan